Nej tack, tack så mycket. Hej då. Hej då. Tja. Det kostar 26 kronor för en Red Bull. Om man köper en. Det är fiasko. Jag har sovit 3 timmar. Men det spelar ju faktiskt inte så stor roll. Vi ska spela Smash. Det är liksom, det spelar ingen roll. Hur jag känner det. Det blir liksom... Det ska krävas extremt mycket för att inte spela Smash. Nu kommer vi komma ganska tidigt. Och då när man kommer tidigt så blir man ju tv-ansvarig. Och då ska vi bära tvs. Akta händerna. Det är ju ofta så att de som sitter här och spelar, vissa av dem kommer ju till en punkt där de inte ens kommer för att spela längre. De kommer för att träffa sina kompisar. Ja, men ställ dig på topplatt. Och sen så kan du, när jag dubbelhoppar så vill du hoppa upp och slå mig med en backer. Så här. Ja, precis. Okay. Så jag kommer dubbelhoppa upp till dig och det kommer gå långsamt, right. Så då kan du backera. Okay. Vi provar igen. Såg du att det bara fortsatte? Ja, jag ser. Ja. Jag är Hickson. Jag började för 3 månader sedan. Men jag har stannat för. Alltså, det är fan mycket kul. Alltså. Jag taggar Rev. Jag har spelat sedan 2015. September 2015. Och då kom jag hit efter att jag hade sett men den här Smash-dokumentären som alla har sett. Typ. Och eftersom det var så jäkla kul att komma, då var det ju i de här lokalerna faktiskt. Eftersom att det var så kul med att spela ett spel som jag tyckte om, men också att det var ett spel som är så här e-sport. Men det är typ i verkliga livet som man faktiskt får träffa folk man spelar mot och typ, ja men, lär känna folk. Så var det liksom det bästa av två världar så. Så jag, då ville man ju komma tillbaka. No. Is that booze? Is it booze? No, I'm good, thank you. 3.5 years ago, I think. It was early 2018. It was the first tournament that they had. Because this is one of the venues that Stockholm has where tournaments are held. I don't think we have the other venue anymore, but it's a venue in Huddinge. It's like a youth center or something. And the first tournament that was held there was in February 2018, I think. And that was the first event I went to. Met a bunch of people who were here. Some people who were newer. A bunch of other people are gonna show up who are also there, made some nice friends, met some great people, had fun, and just kept showing up. Jag heter Filip, jag nickar Flippy. Jag har spelat det här spelet sedan typ säkert över 10 år nu, kompetitivt. Alltså sen jag började när jag var typ 12 och nu är jag 25. Så jag har spelat det här fett länge. Just nu är jag en av de huvudansvariga för att vi har turneringar i Stockholm. Säkert majoriteten av mina vänner jag har liksom är från spelet. Liksom. De nästan alla jag känner är genom Smash. Typ allt i mitt liv har liksom cirkulerat runt det här spelet på ett sätt eller annat. Det är också bara världens bästa spel. Liksom. Inget har någonsin toppat det här och kommer nog aldrig göra det heller. Playing the game is fun because it's like a fun game. It's like, yeah, Melee is just fun. It's an infinitely challenging game. Det finns ingen skill ceiling, liksom. Det finns ingen gräns på hur bra man kan bli. Det är liksom, det finns alltid någonting man kan göra bättre. Det finns liksom, det är bara oändligt möjligheter. Det går svårt att förklara, men det finns liksom alltid någonting som någon aldrig har gjort förut. Det händer alltid något som ingen har sett förut.
det är sjukt vilken liksom teknisk förmåga man behöver för att vara riktigt bra på spelet. Ja, alltså grejen, jag har ju spelat det första, absolut första. Ja, men jag hade inte det själv. Men det har ju hunnit, alltså jag har ju hunnit se alla spel komma och gå liksom. Men det är helt annorlunda att så här, fortsätta köra något så gammalt spel. När ingenting förändras, det är bara skillen som blir bättre. Alltså, desto mer tiden går så kommer jag aldrig bli sämre på det här. Jag är ändå liksom, alltså det är som att lära sig cykla. Men bara förståelse för allt är ju fortfarande, det kommer alltid finnas där. Men alla yngre har så jävla snabbt för att lära sig nu. Och det märks när de också kommer så många och spelar mot folk som redan är bra och är äldre. Att de adaptar så snabbt, som de säger så. Så det är väl en skillnad. Så det kommer alltid vara lite kul att se folk som är yngre som kör ett så gammalt spel. Men ändå håller ikapp. För att drivet finns där. Smash! I don't know. It's a fun game to play. It's just something you can pull out regardless. If you have people over, even if they're not good at the game, if you pull out Smash, people are gonna have fun. Even if you're way better than everyone else, you can just turn items on, play weird characters. It's just like a lot of fun to play. The competitive aspect is also really fun. It's just like, it pushes you to just practice and keep getting better. And the community is just like, yeah, it's wonderful. I've met some of my best friends here who I like hang out with on a like multiple times a week basis, pretty much. I met my partner through this scene. It's like, yeah. It's just great people. It's a lot of fun. Kör man med nya skärmar till gammal teknologi så blir det laggigt. Och man vill ju spela på högst möjliga förmåga hela tiden. Och därför folk tvingas att köra så här liksom, lokalt. Styra upp LAN som man gör. Men vilket också tvingar folk att visa sina ansikten och faktiskt fortsätta spela. Och se människor som möter den liksom. Hinna prata, lära känna, skaffa vänner och allt det här. Det blir så mycket mer, vad ska man säga, community feeling än att bara gå in i ett forum. Anledningen till att vi spelar på Shock TV är för att det är mindre fördröjning från alltså, att man trycker på en knapp till så att det händer på TVn. Det känns lite som att gå i typ för stora skor eller som att man är jättefull om man spelar med mycket lagg. Jag föredrar att spela på de här. Alla dagar i veckan. Om alla kan avbryta sina matcher, är det dags att starta turneringen nu? Vi kommer börja med Reed och Chiri. Vi ser väl längst bort här. Kan vi inte stanna här? Okej, fine då. Ja, nu är det bara att vänta på att folk spelar sina matcher, så kan man gå vidare till nästa games. Inget mer komplicerat än så, men de kommer till TOs, mig, för att rapportera sina matcher och jag delar ut nästa motståndare. För mig så är det att jag får se allting gå bra. Jag tycker om när allting är organiserat, strukturerat på ett fint sätt. Så när turneringen går smidigt, då mår jag jäkligt bra. Jag tycker om spelet i sig och folket här. Så när de har en smidig upplevelse, det är det bästa som finns. Så jag tror att när man väl fått smak på första träffen med en sån här grej så är det svårt att jämföra med andra spel som man aldrig har gjort det med. Skulle man göra det med något helt annat spel så är det rätt troligt att man skulle fastna för det också. Men Smash är ändå väldigt vänskapligt liksom. Community av många andra olika anledningar. Det finns ju så mycket att lära sig. Så det finns oändligt att lära sig, för det är så gammalt. Vilket tvingar folk också bara spendera tid och bara lära sig prata liksom, om spelet. Man behöver inte vara så himla bra liksom, prata om det här casual, liksom, kallprat. Det heter ju att det är en turnering, liksom, men det är ju egentligen inte en turnering. Egentligen. Alltså, det är ju mer, man kör ju mer liksom, vänskapsmatcher, man säger, alltså en turnering i totala liksom, tiden man är här. Liksom. Jag började ju nästan, det sa jag förra weekly, då frågade jag alla som kom. När jag fick komma till Gröna Villan nu, efter att vi haft den här pausen under corona, så när jag satt på tuben så höll jag på att börja gråta när jag fick komma hit. Och det är lite så här, åh, jag är cool! Nej. Det där var lite cool. Ja, det kanske är lite så, men det är ju för att
Det är för att för mig så har det här blivit inte bara liksom ett skitkul spel som jag typ älskar att bli bättre i, men också bara att spela för skojs skull. Utan det är också liksom ett community eller en liksom vängrupp eller någon plats där man känner sig tillhörighet liksom på något sätt. Det är ju liksom allting. För mig så är det platsen som jag kommer för att liksom vara rev. vara mig fast inte liksom vardagliga med att komma hit och bara spela och ha kul och snacka med folk och så. Det skapar ju en väldigt annorlunda community från folk som aldrig träffar varandra och bara spelar online. Jag tror att det är liksom det är typ huvudsaken till att vi lever kvar så länge, är att liksom det är, man måste träffas, vi tvingas att träffas. Kommer hit varje tisdag och tvingas träffa de här människorna. Och liksom det är så sjukt annorlunda, för att du kan inte vara elak mot en person på plats som du kan när du skriver online. Det går ju liksom inte, då blir du ju utkastad liksom. Det handlar mest om hur jag var när jag kom hit till att börja med. Jag började mina första turneringar här som vanlig spelare i 2017. Då var jag liksom inte helt där mentalt. Jag var ganska lågt i depressionen. Så de här upplevelserna drog mig ur det. Det har varit superstor hjälp hela den här scenen. Men verkligen hjälper mig att komma tillbaka till bra mental hälsa. Och jag vill ge tillbaka allt jag kan. Och hjälpa alla andra som på alla sätt jag kan. Nästan 90% är bara folket liksom. Resterande av spelet är inte lika viktigt. Det är liksom, det här är my family. Det är värt att komma hit varje vecka för att träffa alla. Det som hjälpte mig var mest folket. Hur välkomnade allihopa var. Och vi fick dela någonting som vi alla täckte om. För alla mina klasskamrater när jag började, det var gymnasiet. Alla var annorlunda från mig, eller jag var annorlunda från dem. Jag kände mig ofta utbliven. För att jag kunde inte vara inkluderad i någonting. Jag kunde inte känna samma känslor för deras aktiviteter. Och då hade jag ju inget att associera mig med. Jag blev helt ensam. Så när jag fick komma hit och dela med mig åt någonting som jag tycker om, Super Smash Bros. Melee, tv-spel generellt, det är superstor hjälp. Bara att omringa av folk som verkligen delar samma intresse. There's kind of like a sense of camaraderie. We're all kind of weird. We're not really the kids who were something in school. We were all kind of like, I guess if you took it in American terms, we would kind of be the nerds. And we all got together doing something we like, and then we kind of stand up for each other, but not really. It's just like a really nice atmosphere. People are nice. We do the things we like. Usually after tournaments, we go like get food together. We all sit at like a large table. Yeah, it's a very friendly and like easygoing environment. I don't know. Det som är skönt med den här communityn är väl någonstans att jag kan uttrycka även så här. Det är ju något fint med att jag har ett intresse som är väldigt djupt och liksom intimt med min person. Jag bryr mig om Smash och Melee. Och jag tycker att det är väldigt viktigt för mig. Jag har så kul med att spela det här spelet. Och det finns ju liksom både barndomsminnen och tävlingsminnen och allting. Liksom. Det jag fick är goda stunder, fina minnen och verkligen glädje. Vilket jag ger tillbaka. Och det bästa sättet jag kan ge tillbaka det är att vara en välkomna turneringsorganisatör. Se till att allting går smidigt för bästa upplevelse. Och då blir det enklare för andra att ha kul. Det var först när jag kom hit, vilket det blev ändring i mitt liv. Där det blev ändring i min rutin. Jag fick någonting nytt, någonting att se fram emot. Och så småningom så började resten av livet lysa upp också. Bara för att jag hade den här upplevelsen, den här andra hemmet i sig. Som verkligen lyfte upp mig på det sättet. Det blir ju både den här liksom community-känslan samtidigt som man får
det här coola tävla i spel och att det är skitsvårt och liksom man kan utvecklas och allt sånt där. Så träffarna betyder ju liksom mycket. Det är både socialt och personlig tillväxt liksom. Och bara jävligt roligt. Det är ju kombinationen av att jag gör någonting seriöst i tävlingen, i att försöka förbättras på någonting med att jag får det här sociala. Så det är väl kanske lite mer likt typ ett fotbollslag eller någonting än det är endast det här liksom dra ut efter jobbet och ta en bira, för då är det inte lika så här mycket fokus på utveckling av jaget eller vad man säger. Eller kanske det här, jag vet inte, men ja. Så det tror jag är en ganska stor skillnad. Men alltså att hitta hit är väl oftast liksom, jag tror att många gör som jag gjorde, typ att man bara googlar typ Smash Stockholm och så hittar man hit. För jag vet inte riktigt hur, vi försöker ju liksom vara out there med hur vi visar upp oss och så, men vi har ju inte så mycket social media presence på det sättet som andra större e-sporter har. För oftast så liksom, om man ska hitta sin lokala scen, typ en sån här, så har man ju oftast sett en större turnering på en stream, typ en, alltså en jättestor turnering. Och så tänker man, ah shit, det där vill jag också prova. Och så söker man på Super Smash Melee i Stockholm typ. Men jag kände direkt när man kommer ut och man bara, där kommer man. Ja, det är väldigt mysigt. Det är det. Ja. Och det är också blodigt allvar. Ja, alltså man vill ju fortfarande vinna. Alltså många är ju tävlingsinriktade. Man vill ju tävla. Man vill ju visa att man är bra för sig själv kanske. Eller bara få vara här och hänga är en stort plus. Liksom. Vare sig man vinner eller ej. Ibland är det bara jävligt fett när man typ tränat och... Nu talar jag tävlingsmänniskan i mig säger det är jävligt fett när jag typ får en vinst som jag aldrig haft innan. Alltså när jag kommer ihåg att jag kunde gå hem någon gång efter att ha vunnit över någon som jag tyckte då var jättebra. Och jag knappt lyckades segra med att jag gjorde någonting. Och så har man liksom nötat i månader eller år för att kunna bli så bra som man är. Så där kan man ju få en jävlig rush. Jag kom ju hit för att jag spenderar så mycket tid med det. Från början så tyckte jag att det här spelet var så häftigt. Liksom. Det är så kul, det är så coolt. Det finns så mycket att lära sig. Man kan uttrycka sig själv så mycket för det finns så mycket valmöjligheter. Och så där. Och bara titta spel. Men sen så alla människor, det är så många människor som jag kommer ha resten av mitt liv antagligen. Tack vare att jag har gått på många turneringar och lärt känna mycket människor. Det är community feeling. Det är väl det som är det bästa. Det är det absolut bästa. Men sen turneringsvinstgrejen är också jävligt nice. Man tycker typ konstigt synd om folk som inte vet om det här. Det här är det bästa som finns och det är helt sjukt att alla inte har det här. Typ. Nej, jag tycker att det är perfekt att det kommer nya. Jag måste ha dem. Ni är jätteviktiga. Och de är så glada också. De är så glada och trevliga. Alltså, det är ett gammalt spel så man har ju kunnat spela det länge. Och många av oss har ju spelat i minst 5 år nu liksom. Jag tror att när vi började här ordentligt på SU precis var runt 2014 kanske. Kul att folk som varit här så länge fortfarande kommer och ännu roligare att det kommer nya fortfarande liksom. Det här är ju en av de liksom mest sociala grejerna vi gör i veckan, många av oss tror jag. Och det här är liksom de vi träffar regelbundet, så det är liksom det är ett sånt socialt event att spelet kommer sekundärt till det liksom. Så det absolut roligaste är ju bara att träffa folk så ofta, se hur de blir bättre på spelet, liksom, se utveckling i folk. Det har ju varit så sjukt svårt att så här, estimera om det faktiskt skulle komma nya spelare eller inte efter pandemin. Liksom. För jag var typ rädd att det bara skulle komma 5-10 pers totalt efter för att folk bara tröttnade på spelet. Men så visade sig att det är typ tvärtom och det är fett nice. Jag bara frågar, hur var det här? Var det här första gången du var här? Andra gången, ja. Det är kul, alltså det är kul. Det är kul att köra med andra i verkliga livet. Jag kör ju bara online annars. Alltså det var så jag började spela i alla fall. Förut så kunde ju inte köra online. Så då var det enda sättet jag kunde köra var att spela liksom på riktigt som hade ett GameCube. Jag har inte ens ett GameCube. Jag kör ju bara på datorn liksom.
så, men det var nice, det var kul. Ja. Det är jävligt nice att vi har så många nya idag. Hur många är som är? 1, 2, 3, 4, 5. Det var typ 6 pers som jag inte sett idag. Eller som jag såg första gången idag. Men det kanske blir en ny generation. Liksom 2020 och framåt. För mig personligen är det viktigt att det här spelet får leva liksom. Jag kommer ju, fast å andra sidan, alltså, jag kommer ju förmodligen spela hela mitt liv. Och tills det bara är jag kvar. Eller, alltså jag kommer alltid spela här, tror jag. Jag har så jävla kul. Och jag mår så bra av det. Så jag kommer nog inte någonsin sluta. Jag tror att det kommer sitta folk typ så här om 10 år också. Faktiskt, jag tror det. Det är så jävla kul. Jag vet inte vad som skulle ersätta det liksom. Det går att gå så djupt i det här. Och så är det så socialt. Och mängden människor du träffar. Alltså, alla är olika. Det enda vi har gemensamt egentligen, det är att vi gillar samma spel. Jag tror att alla här inne genuint tycker att det här är en av de bästa sakerna de liksom valt att göra med sitt liv. Är att lägga sjukt jävla många timmar på det här jävla spelet. Idag har jag kämpat. Idag har jag gjort allt för att det ska bli... För jag har haft en bra dag. Kort och gott. Ja. Det var skitnice. Var det det? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad jag sa. Bara Konto.